Hej och välkomna, vi är i Bryssel, jag och Cecilia Wikström. Och vi säger grattis och välkommen till William Nodge som är årets stipendiat av Cecilia Wikströms stipendium. Berätta lite om ditt stipendium. Ja, när jag kom in här så tänkte jag att det skulle vara kul om jag kunde få ha en särskild relation till en skola i Uppsala. Och då blev det Katedralskolan där William går. Och så bestämde vi att jag i samband med Europadagen varje år skulle få dela ut ett stipendium där. Efter att lärarna och en priskommitté hade dels utlyst ett ämne och dels låtit ungdomarna skriva en uppsats, och så hade de valt den som har gjort den bästa. Och så skulle jag komma och dela ut stipendiet. Och det här året så var det William som hade skrivit den finaste uppsatsen av väldigt många som deltog i tävlingen. Och det var kul för mig att vi möttes och att du nu är här. Det känns kul. Jättekul. Det är jättekul. Vad är ditt första intryck av att du har varit här 3 dagar nu? Det är stort här, men det var väl som jag tänkte mig kanske. Men det är väldigt mycket folk, högt tempo, mycket papper, full fart. Ja. Tycker du att det är viktigt att Sverige är med i EU? Ja, det tycker jag. Varför då? Från tanken som EU har från början med att såklart främja freden i Europa. Det har ju uppenbarligen funkat än så länge. Och hålla samman liksom Europa med Schengen och allt vad det innebär. En europeisk gemenskap. Mm. Och vilka frågor tycker du att EU behöver lösa tillsammans? Finns det något du särskilt tänker på? Ja, just nu så det är väl de senaste åren så har det varit mycket asylpolitik med flyktingkrisen 2015. Så det är väl kanske det mest relevanta just nu. Men kanske också, det är ju såklart fortsatt ekonomiskt samarbete, handel. Men mycket det just nu. Så där pratar en äkta europé. Det är jättekul för mig att höra det. Och tror du att du är representativ för många ungdomar? Ja, men det tror jag ändå. Ganska, jag tror att det är nog ganska positivt ställt till EU hos de flesta ungdomar i Sverige idag, vill jag tro. Och jag tror det också, vet du, vi delar det. Och jag tror att man kan se en skillnad efter Brexit faktiskt. Dels kan man se det statistiskt att stödet för EU har gått upp runt om i Europas länder efter Brexit, också i Sverige. Men kanske är det så att man börjar att genomskåda vad populismen står för och vad det här med fake news är för någonting. Och lite så som gör att stödet ökar. Och det är ju särskilt viktigt att det är så bland ungdomar. Ja. Du skrev din uppsats på vad EU kan göra för Sverige och vad Sverige kan göra för EU. Vad har du för tankar kring det här? Alltså det jag skrev på uppsatsen var ju att jag tyckte att Sverige skulle fortsätta bidra med att stärka flyktingkvotsystemet för att se till att EU förblir stabilt och hålls samman. Det är ju mycket det här att mycket det som har bidragit till instabiliteten i EU senare åren med att folk tvivlar på EUs integritet när det kommer till fördelningen av flyktingar och uppehållandet av Schengen. Så det skrev jag att jag tyckte att Sverige skulle liksom hjälpa eller skulle kunna bidra till EU fortsätta att stärka det här. Så då är du rätt nöjd idag då, för det är faktiskt jag som är svensk som har enat hela parlamentet kring en väldigt kraftfull politik på det här området. Absolut. Som går ut på att varenda land ska ta sin rättvisa del av ansvaret. Ja. Men du som en ung europé, hur ser du din framtid inom EU? Ja, det är väl lite svårt att säga, men det är ju mycket, alltså det är ju troligt att man kommer vara runt mycket i EU, eventuellt studera kanske utomlands. Och det är ju fantastiskt då att man kan röra sig fritt och bo så vart man vill. Så det är positivt. Ibland brukar jag säga så här att det är bara ni som är födda efter att vi gick med. Och vi har ju varit med nu i Sverige, har varit med i EU 22 år. Och du är 18, så du är ju född in i EU. Du är den första generationen svenskar som verkligen är lika mycket svensk som europé kanske. Och då brukar jag ibland säga, en del tycker det är galet, men jag tycker ändå det finns en poäng. Man kan födas i ett land, plugga i ett annat EU-land, jobba i ett tredje, hitta kärleken i ett fjärde och kanske komma hem sen när man blir gammal eller flytta som pensionär till något annat land. Ja, då är man en riktig europé. Tror du att du kommer bli en sån? Jag vet inte, det är väl möjligt. Jag trivs väldigt bra i Sverige också. Men om man känner att man vill det så är det ju fantastiskt att möjligheten finns. Exakt. Så.
Det. Vad kommer du ta med dig härifrån hem till Katedralskolan i Uppsala och dina kompisar och familj? Det är väl liksom att man fått all kunskap här om hur det fungerar. Och följt med på mötena och sett hur det går till när, med allt arbete och tempot. Och man förstår ju verkligen att det händer här. Det är inte, det kan ju kännas abstrakt att, med hur arbetet sker, men här får man ju verkligen se att det händer grejer. Och ändå har du inte varit med på något förhandlingsarbete. Nej. Direkt. Men du förstår ändå att det vi gör på kontoret är att förbereda väldigt mycket, ja, för de här tuffa förhandlingarna, ja, som kommer att vänta nu när medlemsländerna nu kommer att ha en gemensam hållning kring det här med Dublinförordningens reform. Och det är det som jag nu väntar på med otålighet. Ja. Och vet du vad? Jag förväntar mig någonting av dig också. Ja. Vet du vad det är? Nej. Jag förväntar mig att du ska göra stordåd både för Sverige och i förlängningen för hela EU. Ska jag göra mitt bästa? Det känns väldigt bra att veta det. Nej. Tack snälla för att du har kommit. Tack lycka själv. Till med allting. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Lycka till. Tack, vi ses i Strasbourg nästa vecka.